I Skånederbyt på Malmö IP så var det hemmalaget Rosengård som öppnade bäst mot Kristianstad när man fick den här spelvändningen redan i den 9:e matchminuten. Lisa-Marie Utland med passningen till Glodis Vigelsdottir. Mittbacken alltså som följde med upp i det anfallet och placerade in sitt fjärde mål den här säsongen. Och en drömstart på matchen för FC Rosengård. Som skulle skapa även nästa möjlighet som Ebba Wider fick. Där bollen greppade målvakten Brett Maron i skopan. Fiona Brown i slutskedet av den första halvleken. Så här tog hon sig in i straffområdet. Bollen sen hela vägen hit till spanska nyförvärvet Celia som nu har kommit in under sommarfönstret från Seattle. Första målet för hennes del i OBOS damallsvenskan sen ankomsten. Väl i den andra halvleken så var det återigen Fiona Brown som var framgångsrik när hon tog sig runt på kanten och skickade in bollen till Anja Mittags 12:e mål den här säsongen. Efter timmen spelad så var det 3-0 Rosengård. Och Kristianstad hade ganska svårt att skapa möjligheter i den här matchen. Med kvarten kvar så fick man det här läget efter att Amanda Edgren nickat bollen mot mål. Men Cecilia Mosovic håller ju den där bollen och Rosengård vinner matchen med 3-0 mot 0.